Nu är det dags igen för en ny video. Den här gången ska vi jaga burkar. Så vi kan komma upp till den svåra nivån på Wheel of Challenges. Där man ska nå 100 burkar för att få 3 souvenirer. Och nu står jag här vid Nykyrka kyrka. Den saknar kyrktorn ser jag nu. Ett klocktorn har den däremot där. Och här jag står har vi också nollan vid en cache. Vi får se vart den kan sitta. Jag hittade den. Första på den här rundan då. Många ska det bli. Vi ska jaga. Vi ska åka längs med en väg där det finns många burkar helt enkelt. Jag tror det var så här 40 stycken eller något. Så vi återställer den här cachen. Sticker in i bilen och ger oss iväg på efter nya cacher. Häng på! Sådana här platser gillas inte alls när man är ute och powertrailer. Den cachen ligger mitt i en kurva som har en nedförsbacke efter sig också. Den ligger någonstans i skogen där borta. Då får man se till att köra lite därifrån så får löparen springa lite extra för att komma ifatt bilen så att säga. Kom igen, spring då! Ah. Har du den? Hon har den! Tillbaka till bilen. När man kommer fram till en sån här plats och ska leta efter en cache, då känns det ganska hopplöst. När man har huggit ner varenda gran som förmodligen cachen sitter i. Dessutom är granarna som ligger nerhuggna fulla med snö också. Alltså jag tror att den här är nerhuggen, ligger någonstans under allt granris. Vad tror du? Att den är under granen. Ah! Vi ger upp. Ingen idé. Mot nästa burk helt enkelt. Nästa burk, burk! Det går i rasande tempo. Vi ska upp till 100 för att kunna klara den högsta nivån på den här Wheel of Challenge utmaningen. Yay! Vi måste spara ner här. Den är nersparad. Ligger nästa ligger 190 meter bort. Yes, det är ingen ledtråd. Din sida. Vi kör. Snart framme. Där. Du kan inte göra så här. Jag sitter inte fast. Lite längre fram. Lite längre fram. Där va? Ser vi något? Lite mer hugget där med. Det är nerhugget här med. Men ja. Jag tycker det inte är kul när ni är hugget överallt för mig som vill förstöra för oss. Gammal stubbe vid sten. Gammal stubbe vid sten. Gammal stubbe vid sten. Jag har den bakom ryggen. Rakt fram. Bakom ryggen har du stubbe vid sten. Ja. Hon hittar den.
Man kan inte bara åka bil. Skönt med lite promenad också, röra på sig. Vi hittade ett labbsteg mitt ute i ingenstans. Så vi ger oss efter den. Det ger ju också poäng liksom i jakten efter de här souvenirerna. Luktar koskit. Det är gött. Är man uppvuxen på landet så gillar man sådana här lukter. Plast. 80 meter kvar. Nu har vi fått frågan här på labbsteget. Vad står det uppe i vänstra hörnet på? Nej, inte det. Aha. Jag gör som jag gjorde när jag var i skolan, titta på eleven bredvid. Var det? Ja. Fick godkänt på provet. Ja. Vadsbrobadet. Säkert en populär badplats på sommaren. Jag såg att det fanns någon hopptorn och någon fikaplats där. Ja, nej, men här är nog många som drar sig till en varm sommardag i juli. Nu är det en ruggig dag i april. Isen ligger fortfarande kvar på sjön. Brr. Och snön ligger kvar på backen. Nej, nu vill jag ha sommar. Tillbaka till bilen där borta. Och så åker vi vidare mot nästa burk. Vikingabygd. Här har tydligen varit en vikingabygd. Här möttes stormännen till ting under forntiden. Det står en runsten kvar här från den tiden. Men nog om vikingar och deras skatter. Nu ska vi hitta våra skatter. Och det har ju hon redan hunnit göra medan jag har babblat på vikingar. Ah, det var en sån här rostig gammal mjölkkanna. Snyggt, medan hon loggar den så ber jag mig mot bilen och kollar in nästa cash i rundan. Där har vi den. Ligger 4 kilometer bort, det här hållet. Let's go! Får vi åka nu? Jag vill jaga mer kanske. Nu är det grönt. Den här var inte lätt. Lite till ska vi fram.
Det här är ingen asp, det är mjölk. Ja, det är mjölk. Ja. Aspen. Där inne står det en också. Ledtråd på den här var bland grenar vid en asp. Här står jag vid en asp. Och här är en massa grenar. Då borde det vara här. Jag har en liten asp här inne med. Ja, jag har 3 meter här. Snygg gömma, stort tack. Jag har 1 meter här istället. Nej, men nollan är ju här. Här är 1 meter. Ja, va? Har du något där? Nej. Ja, jag har en asp här, ja. Leta. Hittar ingenting. Ja, det är inte roligt. Nej, det är inte roligt. Det är bara att åka vidare till nästa helt enkelt. Lägga den här till handlingarna och bara... Bah. Tråkigt är när man hittar catcherna, men det är bara att ge sig på nästa och åka vidare helt enkelt. Det finns ju bara stycken att välja på här, så att... Och vi kommer fram till Bettna kyrka. Oj, det ekar nästan här. En traditionell. Hon är supersnabb som vanligt och hinner före mig. Ska man räkna de kanske när jag har klappat idag så är det inte många. Du är så supersnabb. Ja, vi ska inte visa vart den är gömd någonstans. Den är gömd där någonstans. Och här finns också ett labbsteg. Då måste vi ha den andra appen. Det här var en fin kyrka. I labben så står det att Bettna härrör sannolikt från ordet för bete och betesmark. Ja, med tanke på hur mycket betesmarker det är runt omkring här så är det säkert inte helt fel. Vi ska leta efter ett elskåp och där får vi svaret på denna fråga. Vart har vi ett sånt då? Det var inte den där. För... Där borta har vi något. Vi kollar in där. Vi kollar in där. Vi provar vad som står där. Det var rätt. Grattis, du har slutfört Sörmlands hjärta, södra delen. Snyggt! Det var det. Och det var också allting från dagens vlogg. I jakten på souvenirerna i Wheels of Challenges 2023. Vi kom väl upp i... Vad kom vi upp i? Vi kom upp i 41 cacher i dagens runda. Så det är ungefär en 60-tal kvar innan vi klarar högsta nivån på den här challengen för den här månaden. Där man ska upp i 100 för att få 3 stycken souvenirer. Så jakten fortsätter. Och förmodligen i en annan video. Så det är bara att trycka ner i hörnet här. Prenumerera. Och sen trycker en tumme upp för att gilla. Och sen kommentera för att heja mig. Så hörs vi. Hej då! Nu åker vi vidare.